Ja, då kör vi en liten filmtime då. Liten görs tillbaka som vanligt, det ska han. Återsättning oavsett skick. Och den här kommer bli ganska bra. Pan! Filmar du det där? Tror du att du får en funkar till? Jag tror jag klarar mig på den där telefonen. Och telefonen funkar jävligt bra.